Trött på pappersfakturor? Ansök om att få e-fakturor istället. Det sparar både tid och miljö. Gå in på www.swedbank.se eller din sparbanks hemsida och klicka på logga in. Tryck på betala och överföra. Tryck på e-faktura. Tryck på lägg till. Skriv in det företag du söker efter. Välj företag du vill lägga till. När du lägger till en betalningsmottagare öppnas ett nytt fönster som länkar vidare till den leverantören du har valt. Granska dina uppgifter och tryck sedan på Skicka. Nu har din e-fakturanmälan skickats.